Ja, her det sånn at vi kører til leiene som i tredje del og i potten. Og skulle ha ett li som lotegger i første del. Ellers vil jeg ta ett porsjon her. Kører til her. Og kan vi lukke sørst og hva det feløyene som i denne potten til undan omfær? Ja, det liene som spiller i og tre del til Skala, MP, Untre, FF, Gisa og Røyen. Og så det ett li ur første del som i potten. Til det trodde jeg innleggen disse. Ja, men det kanskje så tjekk hva skal møte hverandre. Røyen fra Heimavøtl. Og en måte FC Høyvøk. Det var så lige ur første delt. Ja. Og MP fra Heimavøtl. Og vi måtte skala. Og den tredje distren, her FF Gisa, som får hjemme av øl. Og vi måtte ondre noen. Hatt er en lokal oppgjør? Ja. Det kanske kött som vet att FF Gisa är för ett fel. Vad står stotta sig att det är för fel? Ja, det är faktiskt tar som lutog som NF syster som eller finns det något namn. Väl går något fel då i kapitel 9. Nämligen och MP skala tills på det på i första syster så att nu kommer det och tills på isen and this the fewer i stable kapitel som det är ganska mest avhållbart distrin i undan omfärden. Ja, mittlanda hette, ja. Så kör vi ut. Nu kommer vi så till, ja, det här tungt och drängs när vi har fått ont allt i östene. Ja. Kommer vi nu. Och det är tre linjer som var som var efter första. Efter första, ja. Blandar de väl. Ja. Det första linjen är HAP som får hemma väl. Tar för hemma väl i mode på 63 då. Ja, men grann uppkörn här på den här vägen. Ja, ja. Ta nästa är vinnare Troy som får hemma väl. Det är alltså FF Gisa eller ja. Untre. Ja. Och mot UIF. Mot UIF. Och ta tre liter AP som får hemma väl. Vi måste kvar vi. Så igen ett av B1,5 som får hemma väl. Vi måste vuxtjänja. Här är rätt en Vodafone uppgör. Ja. Och den nästa dysten är Ebbe Streimer som får hemma väl. Och vi måste NSOI. En var en uppgör i bästa ställning här, ja. Så igen är det B8 trusch som får hemma väl.
I måte 0-6 vestur. Så du tverdest rettig? Ja, og til vinner i 1 som fra Heimavøll. Og til så Røyen etter FC Høyvøk. Ja. Og i måte tepe. Så etter at han syste destren. Her etter FC Sorøy som fra Heimavøll. Vi måtte vinnerne disse tve. Og til så MP etter skala. Ja. Ja, da kan bare få dystene her av talvene. Til altså grann av oppkjøren mellom HP og P36V. Dysteren mellom vinnerne og dyster 3 til altså FF Gisa etter Ungtre og imot UF. Og så det AP og imot KUI og P41 og imot Vujtjentje. Og hinner fyra dysterne taler ned altså om 8 dyster og i første omfære. Ebbe Streimor imot NSOI, B8-Trush imot 0-Sjei Vestor, Røyen etla FC Høyvøk imot Tepe, og FC Sorøy imot MP etla Skala.